markering på att du måste ju höra record-knappen. Kör vi innan polisen kommer. Snut huset. Det är någon i väska här. Vill han gott eller? Sjukt, det är dina lämnar så det är. Men var ska man lägga då? Ja men ta en sorg och stänger dörren. Kommer fortsätta. Fan, F1. Fett. 문이 닫힙니다. We need action in it. Nu frågar vi receptionen om vi kan ställa väskorna. 문이 열립니다. 올라갑니다. Vilka är dumma jävlar. Jag trycker på F. Vilka dumma jävlar. Men jag trycker på F. Men gå ut på F då. 문이 닫힙니다. Vad trycker du på nu då? Floor F1. Finns inte här. Så, gå ut på 9. Ja, men ja. Tryck inte på den här panelen, den är dålig. Nu är dieseln där, känner du det? Nej, känner du? Ja. Nu kommer vi rätt. 100% rätt. Aldrig. Jo, jag vet att vi är 문이 rätt. 열립니다. 4. Jag trycker på F sa 지하 jag. 1층. Det är basement. F1. Fan vad fett. Jag tror att 4 är rätt då eftersom fjärde våningen är F1 eller F. Att vi ska ut där? 지하 Du menar att vi är under marken nu 문이 alltså? Jag vet inte. 열립니다. Nej. Nej, jag menar. 1층. 문이 닫힙니다. 문이 열립니다. Hallå? Hallå? 문이 닫힙니다. Åh, lägg av. 문이 닫힙니다. 문이 열립니다. 문이 닫힙니다. We need food. 문이 Ja 열립니다. men för helvete. 문이 닫힙니다. Åh. We need food. Ja men snälla. Både 5 Alla trodde inte jag stod så länge igår när jag skulle beställa pizza där. Those? General ticket being issued. Lunch. Kör vi då. Lipa. English. 그럼 자신 있으면 다 댕겨라. 아니 택시를 타든가 콜택시를 Gick vi 부르든가. till matchen? 통역사를 붙여놔. 돈 맞잖아. 돈 있으면 그렇게 하라고. Prata med honom. 왜 나한테 말 걸어? Nu har vi gått en jävla bit. Det är varmt. Vart är vi på väg? Vi har ett jävla torn där bakom oss nu. Soul Tower. Ser man det med kameran eller? Se toppen. Soul Tower. Nu har vi hittat trappen i alla fall och där på skylten står det 1950 meter kvar. 2 kilometer. Fan det är lång bit. Ja, och sen ska vi väl upp. Jag antar att de här trapporna går liksom Ja. 90 graders trappor kommer det vara nu. Det är rätt varmt nu för oss som är vana att leva i 30 minus. Vi kommer från svensk vinter. Ja. Vad är det nu? 10 plusgrader? Nu? Ja. Nu är det typ mot 20 eller? Okej. Jag är fan inte van vid det. Ge oss en liten peppande ramsa då för att komma upp. Vilken vill med? Var det där du menar? Har ni sett på Det är Robinson ingen där jävla hemma? ramsa. Okej, om du fick vara en person i Robinson när du ska bestiga det här berget, vem tror du hade gjort det bäst? Desiree, för hon hade haft solen i ögonen. Nej men en ramsa sa du, jag vet inte. Pascals pungkulor är stora också. Ja. Hela laget som en familj. Kött. Här har vi nu alltså, vi har gått 3 kilometer i en jävla stairway upp till tornet. Så har vi lata feta jävlar som åker buss. Då blir man lite förbannad. Är du också arg? Jag blir riktigt trött på mitt liv. I uppförsbacke känns som att det är mer respekt när man går nerför. Bättre att gå uppför sen. Prestationsångest har vi nu. Här är en klar lampa som hänger, kan man inte råda. Det här berget ligger alltså mitt i Seoul, så att det här är ju... Hallå, rör mot stan.
Där är halva delen du ser av stan. Den går ju runt. Så det är ganska häftigt på det sättet. Så har du Seoul Tower där bak. Om det går att komma upp, vad säger du? Ja, vi prövar. För tanken är att ni ska spela drönare här. Ja, Vilka är det som är till höger om Pontus? Tour de France. Vad heter de? De har cyklat Tour de France. Vad hände? Vad hände för fan? Den kom. Kör. Slog ju upp i rymden. 또 observation deck. 감사합니다. 수고하셨습니다. 감사합니다. Nu är vi i det här förbannade tornet. Har det varit det? Tycker du det är kul? Man har gjort lite då. Ser det så ut. Klipper man gör en biroll. Bladen. Här är batteriet. Hur ser den ut övrigt om armarna och så? Sjukt. Tänk dig typ 2 sekunder till. Då hade man kunnat ta ut den med handen typ. Det var så fan.